Det här är berättelsen om konsul Göran Fredrik Göransson. Han föddes i Gävle 1819 och arbetade där först som grosshandlare tillsammans med sin far. Men med tiden skulle det visa sig att konsul Göransson blev värdefull för Sveriges pågående utveckling till ett industriland. Han hade tidigt insett att den nya tiden med ångmaskiner, järnvägar och ångfartyg skapade stora behov av järn och stål. Konsul Göranssons banbrytande pionjäranda inom järnframställning och produktutveckling var kombinerad med ett för den tiden ovanligt socialt ansvar. Företagsutveckling och samhällsutveckling gick hand i hand under hans visionära ledning. Här i Högbo bruk, strax utanför Sandviken, var Göran Fredrik Göransson verksam under de första åren på 1860-talet. Här restes senare en minnessten som minne av konsulns grundande av Sandviken och av Sandvikens järnverk, ett företag som kom att betyda så mycket för så många. Tänk om det vore möjligt att bryta tid och rum och att få höra konsulns egen berättelse om vad som egentligen hände då i mitten av 1800-talet. God dag. Mitt namn är Göransson. Konsul Göransson. Malin Andersson, men hur kan... Jag står och tittar på den här minnesstenen. Vad är det som konsuln har gjort som är så stort? Fröken Andersson, skulle vi kunna gå och sätta oss någonstans så ska jag berätta åldern, ni vet. Jo, det var så här att det var jag som utarbetade Bessemer-processen så den var användbar i stor industriell skala. Hur kom ni i kontakt då med Bessemer-processen? Jag reste till England för att köpa en ångmaskin. Och då passade jag på att sälja lite timmer också från mina skogar runt om här. Timret skulle användas som pitprops i de brittiska kolgruvorna. Och då jag var i England så blev jag uppkallad till Sir Henry Bessemer. Och då berättade han för mig att han hade just uppfunnit en ny process för massframställning av järn och stål direkt ur smält tackjärn. Jag erbjöds alltså att köpa en femtedel av patentet och för detta skulle jag betala 2000 pund. Det var mycket pengar på den tiden. Men det var också vid en tid då man hade börjat bygga järnvägar runt om i Europa och Ryssland. Ja, även här i Sverige för den delen. Så jag såg framför mig ett enormt kommande behov av järn och stål. Det här kommer nog att bli stort. Så jag bestämde mig för att starta ett nytt, för svenska förhållanden, stort stålföretag. Och fann då ett område norr om Storsjön där det fanns tre hus. Men varför valde ni att bygga på en sån öde plats? Fröken Andersson, jag hade fem goda orsaker att göra så. Nummer ett, det var nära till gruvorna. Det fanns gruvor runt Storsjön. Då kunde jag också använda Storsjön som transportled. Nummer två, det var nära till skogen där jag skulle hämta träkol. Nummer tre, här fanns möjlighet att gräva en kanal och få vattenkraft. Nummer fyra, järnvägen fanns. Så jag är den första stora industriledaren i Sverige som har lokaliserat ett företag till en järnväg. Och så nummer fem, jag ägde marken. Så jag byggde upp företaget på min egen mark. Ni sa ju tidigare att det här skulle bli stort. Vad hade ni för tankar och idéer för att genomföra det? Så jag bestämde mig för att ta över så mycket som möjligt från den manufakturerande industrin och gå ända fram till färdig produkt i egen tillverkning. Jag köpte till exempel en ånghammare från Leeds i England som var Europas näst största ånghammare 1863 när jag köpte den. Vad fick man tag på alla människor då som behövdes?
Jag anställde personal ifrån bruken i Uppland, Västmanland, Dalarna, Värmland. Ja, till och med ända från Dalsland. Men hur blev det med bostäder och så? Ja, några få hus tog jag ner härifrån Högbo, för de behövdes ju inte här längre. Men sen började jag bygga bostäder. Så redan första året så byggde jag de 5 första bostäderna. Och sen fortsatte jag med bostadsbyggande i åratal framåt. Från början bestämde vi att varje familj skulle ha rum och kök, egen ingång och andel i en trädgårdstäppa. Och under de 5-6 första åren så byggde vi på det sättet. Men sen växte företaget så fort så att vi hann faktiskt inte med att bygga så stora lägenheter. Utan vi fick lov att bygga enrumslägenheter. Och fröken Andersson tittar, där på gaven finns ett trapphus. Det betyder att i det huset bodde 8 familjer. Och varje familj hade då bara ett kök att bo i. Sedan när vi kommer fram till 1880, då gjorde vi ännu en förändring. Då började vi bygga husen i 2 våningar istället. Konsul, hur var det med den sociala biten då? Sjukhus och skolor och... Vi fick ta ansvar för hela den sociala servicen. Och när vi då kom fram till början av 1870-talet, då hade skollärarinnan Hedda Tysklin 69 barn som hon undervisade i klasserna 1-6 i en och samma skolsal. Då tyckte vi att nej, det här håller inte. Så då byggde vi den första riktiga skolbyggnaden i Sandviken. 1873 stod den färdig. Vi saknade både läkare och sjukstuga under många år. Den första läkaren förresten, den anställde vi 1882 och byggde då en läkarebostad nere på Stationsgatan. Den läkarebostaden, den byggde vi då ut 1898 till sjukstuga. Då byggde vi också ett apotek. Tidigare så hade vi haft ett medicinskåp uppe på huvudkontoret så att alla anställda kunde hämta gratis medicin till både sig själv och familjen. Vad tillverkade ni på den här tiden? Ja, den nya tekniken, det var ju järnvägen och ångfartyg. Så naturligtvis så inriktade vi oss på det. Det blev axlar, propelleraxlar till ångfartyg, hjulen till järnvägen och ytterligare en produkt, nämligen borrstål för bergborrning. Hur kom sen företaget att utvecklas? Ja, vi fortsatte tillverkningen av just de här produktlinjerna, borrstål, kalldragen ståltråd, kallvalsade band och så vidare. Men jag skulle vilja nämna en sak, och det var i slutet av 1800, eller vi kan säga mitten av 1890-talet, så började en del av mina medarbetare, framförallt metallurgerna, de började prata om en ny stålframställningsprocess som heter Martin. Och jag sa, vad är det för fel på Bessemerprocessen? Ja, jag kände mig som en far för Bessemerprocessen. Det var i alla fall jag som hade utvecklat den. Men till slut så fick jag lov att ge med mig. Så 1898, då börjar vi med martinugnar. Konsul Göransson fortsatte att förändra sin omgivning ända fram till sin död år 1900. Hans starka personlighet, hans envishet, kunskaper och optimismen tillsammans med det sociala ansvaret för sina anställda la grunden till det som idag, 150 år senare, vuxit till en världsomspännande koncern.